Ja, efter 2-2 mot Polen, sen kvittering, hur känns det så här efteråt? Nej, såklart att det är en besvikelse. Det känns som två förlorade poäng liksom. Ja. Hur surt är det? Ni har 2-1, nästan vidöppen väg, eller inte vidöppen, men mot semifinal och sen straff för 90. Går det att förklara? Ja, vad ska jag säga? Det är såklart att det är tungt. Kändes väl som att vi ändå hade koll på dem. Även om vi inte spelar så bra i andra halvlek så kändes som att de kanske inte skapade så mycket. Men tyvärr så blev det så här nu. Hur kändes det när du såg domaren peka på straffpunkten? Nej, först blev man väl lite arg och sen sådär. Men ja, det var väl mest ilska liksom. Som jag uppfattade så var det bara ilska som kom där direkt. Kristoffer var lite besviken, Kristoffer Olsson, på ert spel i andra halvlek. Vad säger du om tappan i matchen? Ja, jag håller med. Vi har ingen bra andra halvlek. Polen är mycket bättre än oss i andra halvlek och det är därför vi tappar de här 3 poängen. Det kändes ganska lugnt ett tag, men framförallt sista kvarten så får de ny energi. Hade ni kunnat gjort något annorlunda? Det är väl svårt att sitta och säga så nu direkt efter matchen. Nej, vi får gå igenom det och prata om det tillsammans så får vi utvärdera det därifrån. Tack Melker, lycka till.